Carola och Tobias i en American Smooth. There must be lights burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in a sky more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand. Tell me why, oh why, oh why can't my dream come true? Deep in my heart there's a trembling question, but still I'm sure somehow out there in the dark. There's a beckoning candle, and while I can't think, while I can talk, while I can't stand, while I can't walk, please let my dream come true right now. Ola och Tobias. Kom kära vänner, så lyssnar vi till Ann. Ja men Carola, normalt sett så är ju American Smooth en väldigt sömlös dans där man dansar in från den ena rörelsen till den andra. Du hade skapat en helt annan karaktär i dansen. Den hade kraft, den hade mod och den hade väldigt precisa rörelser i musiken, vilket gjorde att den blev, det var lite mer edge. Då vill jag bara säga så här. Du pratade om att skapa tro och kraft genom att ha en övertygelse tidigare. Nu är du i en ny talangtävling, så fortsätt du att jobba på den här med tron. Ja, Dermot. Ja, precis som Filip har du presenterat nu för tredje veckan i rad en väldigt, väldigt bra dans. Du visar en väldigt jämn nivå. Precis som Ann sa, det var en annorlunda tolkning av American Smooth. American Smooth with a touch of Elvis. Och det passar för du visar ditt år 1981 i dansen. Och i en små detaljer som gör stor skillnad. Den här lilla röd tråden som går genom hela dansen från start till slut. Artistry. Mm. Tony. Förra veckan var jag kritisk angående dina fötter, men ikväll rullade du genom fötterna när du svepade fram juryn här med sån kontroll över bristerna. Då vet jag att du tar till dig all saker vi vill ha. Så nästa vecka vill jag se lite mer flexibilitet i ryggen. Fast jag var ju mycket mjukare i ryggen ikväll, tycker jag, än förra veckan. Men Tony är liksom aldrig nöjd, det ligger lite i saken. Ja, jag vet om Carola kommer att leverera. Grinchen som stallpost liksom. Jo, men alltså ryggen, den var ju uttrycksfull, så jag förstår inte riktigt hur du tänkte. Men hörni, de får bråka vidare där. Och jag oroar mig bara för en sak. Ni gör så otroligt, ni trasslar in i varandras armar. Alltså, har det hänt att du har kommit hem med Carolas arm? Någon gång kanske någon har gjort det, men det är inte så ofta ändå. Det är inte så. Håller väldigt på sina egna armar, kan jag säga. Det är bra. Håll i armar, Carola. Tusen tack, Carola och Tobias.